Ja, hej. Jag skulle ha adressen till nummer här. Ska ni hänga med ut och åka traktor? Vill du åka traktor om du spelar klart? Ja, vi spelar klart. Du får köra, va? Ja? Ja, vi spelar klart. Okej. Okay. Vi ses sen. Ja. Yeah. Men inte jag nu. Ja, okej. Kan inte du dra Tysklandscaset för nykomlingarna? Sätt det. Berätta lite om tillvägagångssättet, om strategin och så vidare. Tysklandsaffärerna, det var 98 det. Ja, då får jag samla ihop minnena lite grann. Det var ett tyskt företag i glasindustrin, tror jag. Mm. De var belägna strax utanför Hamburg. Och det var en jävla rolig affär faktiskt. De hade otroligt bråttom, tyskarna. Fruktansvärt bråttom. Så vi började förhandla fram en massa olika möjligheter och så snodde vi ihop en offert så fort vi kunde. Berätta om konkurrensen. Ja, det fanns två andra aktörer. Ett till och med låg precis bredvid det här företaget. Och båda var billigare. Så varför valde de oss? Kenneth, nej. Övertalade dem? Nej, det gjorde jag inte. Det var Ralf som gjorde det. Var inte så fjantig. Ta emot bara. Kenneth stegade upp till ledningen och bjöd dem på svensk vodka och började berätta om svenska vikingar. Men det är sant. Alltså, på något vis så får lyckas Kenneth berätta att vi alla svenskar är släkt med tyskarna. Att vi följa med. Nej. Min sista lediga dag, vad fan ska jag göra? Jag svär inte någon. Men vad ska jag göra? Ja, det vet jag faktiskt inte. Men det borde vara jag som ligger på bordet här och suckar och stönar och slipper springa efter Linus hela tiden. Du är så jävla pinsam! Den här CIP-SIP, är den bra? Jättebra. Den är jättebra. Bäst, faktiskt. Finns ingen konkurrens. Ja, jag tar 8 stycken av den då. 8? Vad ska du med 8 till? Ja, du sa att den var bra. Helt riktigt. Okej. Då sätter jag upp dig på 8 stycken sådana. Du har gjort ett klokt val, för det är bra grejer det där. Sen om du är intresserad också så kör vi en liten drive. Du kan titta där på sidan 23 i foldern. Det ser ut som en leksak, men det är det inte.
Nej, du, jag stryker dig på de där 8 och sätter upp 2 istället. Vi rear ju ut dem där alldeles strax. Det finns ingen anledning för dig att köpa 8 stycken. Ja, okej. Vad är det här för något? En universalgrej. Skit. Sönder hela tiden. Annika. Hej. Hej. Hur är det? Ja, tack. Bra. Ja. Hur är det själv? Ja, jo, det är bra, tack. Det är bara bra. Ja, jag ska vidare. Ja, det ska. Vill du ha skjuts någonstans? Nej, tack. Jag. Säkert? Jag går. Okej. Okay. Ja, du. Jag kanske skulle be om ursäkt för sist. Vadå? Det blev ju dumt. Det blev fel. Ja, nej, men det där skit, det är ingen fara. Du, förresten, du har ju en halvtimme till godo hos mig. Jaha. Okej. Annika? Jag kan inte hjälpa dig om du inte själv vet vad det är. När vi levde ihop så hade du ingen aning om att du hade problem. Och nu har du ingen aning om vad problemet är. Det är ju ett framsteg i sig. Jag har sån jävla ångest. Gå ut i världen, Pontus. Börja mecka med bilar, gå en kurs, gå i terapi, inte fan vet jag. Gör vad du vill, men bara gör något. Prata med någon. Kan jag bo här i natt? Nej. Skulle jag göra, sorry? Härligt, härligt. Så, ja, bra. Jättebra. Närmare varandra, så ja. Hej, hej. Är du försenad eller? Kom. Hej. Kom igen, bara kom igen. Bara man kan tycka. Nej, nu måste man komma. Ta dig skorna så. Så får du snart vara med. Ingen fara, ta dig skorna. Så vi har precis börjat, så ingen fara. Det enda du behöver göra, känna in varandras värme. Var inte blyg, utan vi ska bara värma upp kropparna så ska vi snart gå vidare. Jättekul. Jag vet inte om jag... Okej, då blandar vi. Ingen, säg ingenting tyst. Bara häng på. Var inte rädd, Pontus. Välkommen här i vårat gäng. Ge dig hän. Det är precis det frågan. Bra, mycket bra. Så ja. Det går ju alldeles utmärkt. Hitta värmen nära, nära med kroppen. Så där ja. Ja, det är förtjusande. Bra. Mycket bra. Det där, Pontus. Just det, känna ryggen. En stor värmekälla. Mycket bra. Ta det lugnt. Ta känslan. Ja! Ja! Ja, titta! Titta, det kommer en ängel. Kom igen! Släpp inte! Ja! Ja!
Vad är det? Vadå? Nej. Ingenting. Du ser helt galen ut. Robin och Claes kommer snart. De ringde och sa att de skulle vara hemma om en timme. Va? Doktor Phil ringde och ville ha med dig i sitt nästa program. Han tyckte du var så insiktsfull. Om en timme? Ja. Vad var de när de ringde? Europa? Va? Europa? Nej, nej. Tror du att det går? Ja, det tror jag. Tveklöst. Jag menar, utan att bryta benen. Det beror på hur du landar. Hur ska man landa då? Ja, så att du inte bryter benen. Ska du ut och resa? Var ska du? Helsingfors. Jag har aldrig varit där. Det är fint. Ska du vara borta länge eller? Jag vet inte. Jag är färdig här i alla fall. Ja, vad fan är inte det? Ja, då finns allt i Helsingfors. Lycka till. Lycka till. Hej. Hej. Hur går det för dig? Jo, det går bra tycker jag. Det är lite så här mycket att ta in och så. Men ja, det går bra. Det tar lite tid att komma in i säljandet, men det reder sig. Det blir snart varm i kläderna och så kommer du att uträtta storverk, tror mig. Ja, det var skönt att höra. Vet du, den här Tysklandsgrejen som Gustav snackade om, det var inte alls så som han sa. Det är överdrivet alltihopa. Och den här vikingaprylen är ren efterkonstruktion. Men det var en jävla vecka, det var det. Jag var full precis hela tiden. En av tyskarna söp vi under bordet. Fick så en prostituerad tjej till honom och fick honom att skriva på. Det var inget hot. Inget sånt, ingen press på honom på det sättet. Det var bara smutsigt, skitigt. Och den arma tysken som skrev på kontraktet, han fick kicken en vecka efter första leveransen. Jaha, jag får nog fortsätta. Mm, gör det. Lycka till. Det är Peter jag är. Peter, kom hit. Jag vill att Kenneth följer med dig. Han kan hjälpa dig, ge dig råd. Ta över ifall du fuckar upp det, okej? Okay? Kenneth? Ja, visst. Bra. Du har lämnat mig. Min son också. Jag vet faktiskt inte varför hon har gjort det. Jo, jag fattar varför de har gjort det på sätt och vis, men ändå så begriper jag fan i mig inte.
Laddad? Ja. Mm. Bra. Ja. När vi fyllde 40 som vi slutade ligga med varandra. Jag menar, jag inte att vi låg lite mindre med varandra. Någon gång då och då bara att det verkligen slutade. Inte någonting. Jag vill inte. Jag har aldrig velat ha det så. Men det var som att 40 år, det var avknappen på något sätt. Sov ju fortfarande i samma säng. Jag har ju längtat efter henne. Försökt närma mig henne. Känna hennes... ett doft och känna hennes värme. Lägga min hand. Nej, alltså nu får ni sluta. Håll käften! Är det helt jävla sjuk i huvudet? Håll käften! Ja. Jävla gubbjävel, är det helt idiot? Vad fan håller du på med? Förlåt mig. Förlåt. Jag har skrivit åt min gubbe. Med den långa näsan. Hallå? Hej. Ja, ligger ni och har det bra? Ja. Nej, vad säger du om att äta lite fisk? Mm. Middag. Låt det ta. Knalla in och sätta igång med det. Skynda mig att laga till något. Men det har du inte fått göra. Du var jättehungrig efter att ha kört hela dagen. Okej, Annika. Va? Är allt okej? Jättebra. Vi har ju varit i Portugal. Åh, förlåt. Jag vet inte vad du är med mig. Jag bara... Ni kom hem så plötsligt och ja, här har varit stressigt. Mm. Förlåt. Det är okej, Annika, det är okej. Hur har ni haft det då? Bra. Mm. Vad har ni gjort? Ja, först var det jobb. Va? Först var det jobb och sen har vi varit på stranden. Åkte över till Spanien. Mm. Åkte över till Gibraltar. Så hade jag tänkt åka till
till Marocko, men... Ja, välkommen hem. Oj, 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 oj då. Har du varit otrogen eller? Varför detta? Ja, tänkte vi skulle byta upp oss. Ja, jag har sålt stugan. Har du sålt stugan? Mm. Oh. Kan jag hjälpa till med något? Nej, det går jättebra. Sitt du. Men vad är det med? Du är alldeles hispig. Va? Är jag hispig? Nej. Nej, jag är inte hispig. Det bara kom så plötsligt. Och så... mat och... jag... Annika? Ja? Vad är det som har hänt? Det har inte hänt. Eller vadå? Nej. Jag försökte ringa dig, men du har inte svarat. Har du ringt till mig? Du har inte ringt mig en enda gång på hela tiden. Nej, för du har inte ringt till mig. Du har försålt stugan nu. Har du ringt till mig? Jag har ringt till dig, ja. Ja, men då måste du ha ringt när jag inte varit hemma då. Okej. Kom. Men du väntar, det bränns fint faktiskt. Visste du att Robin kunde buktala? Va? Visste du att Robin kunde buktala? Han kan låta som ett får. Nej. Jo, kom igen nu. Nej. Robin, kom igen nu. Hej, jag heter Robin och är 14 år gammal. Fåret. Inbjudan var till båda två. Lena och Bengt, de har ju separerat. Du tror väl inte att Bengt är här? Gå in med scenen nu, Kenneth. Inget tjafs. Enad fasad, okej? Okay? Visst, visst. Hej. Kerstin, hej. Grattis. Åh, vad gullig det är. Tack, vad skoj. Jättebra. Tackar, tackar. Hej. Välkommen. Tack så mycket. Kenneth. Mm. Ja. Ja, ja. Nej, vi visste inte om du skulle komma. Nej, men här är jag i alla fall. I fin form. Ja, ja, välkommen är du. Tack. Jättegrattis på stora... Vi kan prata mer sen. Okej. Ska jag hämta någonting att dricka åt dig? Jag har. Ser du? Kan vi inte sätta oss ner någonstans och prata? Men jag vill inte prata. Jag vill vara på fest.
ha lite kul. Ja, visst, givetvis. Kenneth Ryde. Nej, men tjena. Tjena. Du är här. Och Kerstin här. Hur då? Vadå? Ja, men jag har ju separerat, va? Men det är ingen hemlighet, eller? Nej, men man kan väl vara vänner. Fast det gick hett till, hörde jag. Du rev ju hela köket. Slängde ut hennes grej på bordet. Ja. Jag förstod det. Helt och fullt. Men ibland blir man ju bara vansinnig, eller hur? Så att jag blev lite imponerad av det här när jag fick höra att du gick loss på köket. Jag tror inte du hade det i det. Det är fan inte alla som skulle våga det. Hur gör man? Jag går lite själv i tankarskor på. Ge mig av, va? För att ibland så är man bara så jävla trött, va? Hur gör man? Ja, det är sant. Skott säckpipa. Men grejen är att det är 105 decibel på en säckpipa. Det låter som ett jetflygplan. Så de tvingade ner mig när jag skulle öva ner i en skrubb. Så jag stod ner i en liten jävla skrubb i källaren med stora hörselkåpor. Är det okej med att ta lite vin? Mm, ta fram hela flaskan. I alla fall, och det här gick så långt så en gång kommer en grann... andra lådan. Kommer en granne inspringande och undrar om brandlarmet. Så här, brinner det? Hur som helst så skulle jag dra iväg på en säckpipetävling och tävla den. Tävlade du? Jo, men det är samma tävla i säckpipan. Så då är en kille som heter Hjalmar i bandet som körde en sån här Citroën-padda. Så då skulle alla hänga med banderoller och flaggor. Så vi packar in oss i Hjalmars Citroën där. Hej Frida! Mamma! Var har du varit? Är du sur? Va? Vi ropar ju på dig. Du kom ju inte. Vi väntade skitlänge, men du kom ju aldrig fast vi ropade när maten var klar ju. Jag kan väl också behöva ha kul. Jag kan väl också få dansa om jag vill. Fan, jag pratar med dig nu! Gör det dig någonting att jag dansar, eller? Gör du det? Förlåt. Förlåt så jävla mycket. Sov gott. Kerstin. Förlåt för att jag svek er. Jag tänker jätteofta på hur allting har förändrats. När jag kom hem från sjukhuset och ingen av oss visste hur vi skulle bete oss. Pratade vi aldrig om vad som hade hänt? Vi gjorde fan med allting utom att prata. Vad är det vi är så rädda för? Jag är inte rädd för något.
du vad som är det allra svåraste? Nej, och jag bryr mig inte, Kenneth. Jag vill ha kul nu. Det är fest där inne. Gör vad du vill. Jag tänker gå in nu. Jag förstår inte varför du kom hit överhuvudtaget. Det är att jag inte riktigt vet vad det är jag gjort för fel. Jag vet att det jag gjorde var fel, men jag kan ändå inte känna att jag har gjort det mot någon annan än mig själv. Jag har inte försökt göra någon annan illa, Kerstin. Jag ser du mitt perspektiv någon gång? Kärringjävel. Jag går nu. Va? Jag går nu. Men herregud, människa. Gör vad du vill, men låt mig vara i fred. Jag vill inte vara med dig, Kenneth. Jag vill inte det. Jag klarar inte av att ha dig tassande runt mig hela tiden. Snälla, låt mig vara. Nu tittar du på mig precis som att du vet precis allting. Sluta med det, det är obehagligt. Jag vill inte ha dig tillbaka. Jag springer inte efter dig därför att jag vill att du ska flytta hem igen. Vad i helvete skulle jag vilja det för? Men jag vill att vi pratar. Jag vill prata klart. Jag vill bara göra rätt för mig. Ja, men jag vill inte det. Fortsätt du på ditt sätt. Men dra fan inte in mig i ditt komplicerade jävla liv. Jag förstår ingenting av vad du har. Tyst, tyst för det första. Kan du lyssna någon gång på någon? Nu kan vi ta det lugnt här. Nu tar vi och går härifrån. Nu har du bråkat färdigt här så nu. Visa respekt för kvinnorna, Kenneth. Det är det finaste vi har. Jag vet inte. För att jag kunde. Har du börjat jobba? Imorgon. Jag börjar igen imorgon. Men du kunde ju ha ringt och frågat hur vi hade det. Jag ringde faktiskt. Vi är ju hemma nu. Jag längtar efter det. Ja, det är ett beslut som jag måste ta. Det kanske inte är... Ja, det kanske är dålig stil eller vad säger man? Att komma till så här direkt efter sjukskrivningen. Och, ja, men jag... Jag vill sluta. Okej. Du, får jag fråga varför? Ja, vad ska du göra? Har du någonting annat på gång? Ja. Eller, ja, både ja och nej.
Jag känner ju, alltså, jag måste vidare. Jag kan ju det här nu. Jag har gjort det här så länge nu. Jag vill pröva något nytt. Mm, vadå? Ja, utbilda mig. Resa kanske. Ja, jag vet faktiskt inte. Vill du ha löneförhöjning, Annika? Ja, det vore väl trevligt. Du behöver ju inte hota med att sluta om det så att du vill förhandla. Vi pratar med varandra på den här arbetsplatsen. Du, jag gör så här att jag höjer din lön med 1000 kronor. Ja, det är något som ändå skulle ha trätt i kraft vid årsskiftet. Okej? Okay. Trevligt. Trevligt att ha dig tillbaka. Ja, det har varit lite rörigt medan du var borta. Tack så mycket. Din ordning behövs. Hej. Vakna för helvete! Vakna! Kom igen, Klara, vi ska hem. Vad är det? Vad gör du här? Hur kom du hit? Jag gick. Ge mig dina bilnycklar. Va? Ge mig dina bilnycklar! Nu! Ja.
allting ordnar sig till slut.